Hej, jag heter Caroline Giertz och är journalist. Jag har skrivit 4 romaner, fler artiklar än någon kan hålla reda på och varit programledare för mer än 400 program. Men nu har jag börjat med något helt nytt. När jag var liten så älskade jag sagor, och särskilt de sagorna där världen är magisk och besjälad. Och jag såg väsen i träd och stenar och rötter, och det där har följt med mig genom livet. Så när coronan kom så satte jag mig själv i karantän på mitt skepp, och där hade jag haft ute på däck en rot som jag hade haft liggandes i 11 år utan att veta varför eller vad jag skulle göra med den. Så satt jag där och hade tråkigt och tittade på den här roten, och så såg jag, men det är ju en drake. Och så tog jag in den, jag gillar guld, och så började jag liksom ta fram ansiktsdrag och liksom form på den genom att börja måla på den, och så borrade jag hål i den och monterade den på en betongklump som jag hittade. Och det var som att få en låtsaskompis, och den fick liv. För mig så fick den liv, så att jag satte igång och letade efter och ta fram vad jag tyckte de hade i sig och montera dem. Och tyckte det var jätteroligt, och till slut blev det så många så att hela skeppet var fullt med dem. Och där är vi nu. Och den här, den kallar jag för Lover's Pain, för att på den här sidan så kan man säga att de är väldigt lyckliga och dansar. Och på den här sidan är de inte så lyckliga, det ser ut som om de slåss. Och för 3 år sedan så började jag göra musik, och då kom jag på att varje skulptur skulle få en egen låt. Så då gjorde jag QR-koder, så man kan liksom scanna den, och då så får man höra vilken sång som jag har komponerat till varje skulptur. När Daga frågade om jag ville visa upp mina skulpturer i hennes lokal här i norra Djurgårdsstaden, så blev jag verkligen jätteglad. Så efter sommaren, då kommer vi ha en vernissage här hos Daga med vänner, och jag hoppas att vi ses då.